Hej, vem är du? Hej, jag heter Katarina Elling-Rycker och jag jobbar på Sigma Industry West. Sen början faktiskt, 2014. Du har varit med från start? Jajamän. Och jag har även jobbat på Volvo lastvagnar mer eller mindre sedan dess som ytmaterialspecialist. Och utanför jobbet, vad är du då? Då är jag en tvåbarnsmamma som gillar att renovera och pyssla i trädgården, hänga med kompisar och träna. Du började med att jobba med el på Volvo. Kan du berätta om ögonblicket när du gick från el till ytmaterial? Ja, ögonblicket det kan jag faktiskt för att jag stod med min elkomponent. Det var en klimatkontrollpanel som ni säkert vet vad det är. Och tog med det till ljusskåpet och skulle bedöma kulören och mönstret på den. Tillsammans med ytmaterialspecialisterna då. Och så sa jag mitt och då tyckte de, men gud du kan ju det här alldeles perfekt. Vill du komma och jobba hos oss? Och då sa jag, klart jag vill. Vad sa de på elavdelningen då? Nej men de fattar ju också, jag kunde ju inte så mycket el. Så det var win-win kan man säga. Men vad var det som gjorde att du fastnade för färg och form och material från första början? Alltså har du alltid haft det intresset? Alltså jag har funderat lite på det och det har jag väl egentligen. Jag har ju gillat kläder, sy om och tycker det är kul med kulörer på väggar och sådär. Så det har ju liksom alltid följt med mig. Och sen att det blev ingenjörsyrket var väl att hamna på Chalmers. Jag tyckte det är kul också. Men att kombinera det känns naturligt. Liksom. Hur tänkte du när du skulle börja på Chalmers? Har du någon bakgrund i familjen, ingenjörsbakgrund eller hur? Vad tänkte du när du sökte dit? Designingenjörsprogrammet, produktutveckling, lät roligt. Bra, jag har alltid fått till mig från början att det är bra en utbildning. Chalmers, bra, du vet, man gled in på det lite sådär liksom och så lät det roligt så jag liksom kom in där och tyckte att men det här är väl bra, det här kan man ha. Och det är ganska brett, ingenjörsutbildningen, liksom, så att man kan hamna lite var som helst och sådär. Så då var jag mer inne på ren produktutveckling. Men, är det som jag skulle kalla för industridesign? Ja, fast en 3-årig. Du har jobbat med CMF som står för? Color Material Finish. Just det. I över 10 år. Och vad är det som gör jobbet fortfarande roligt? Vad är det som du tycker är... Alltså på min sida, CMF är ju, kallar man inom automotive design-sidan. Och vi jobbar mot CMF, alltså ytmaterialspecialist som det heter. Och i och med att jag jobbar på ingenjörssidan så måste vi fokusera väldigt mycket på sustainability, hållbara material. Det är lagkrav och det är liksom framtidens material. Så att kombination med att få någonting fint på rätt sätt är det som intresserar mig. Och det utvecklas ju hela tiden så det blir annorlunda över år. Vi jobbar inte på samma sätt för 10 år sedan som vi gör nu. Pratar man ens hållbarhet för 10 år sedan? Ja, jag funderar på det. Det gjorde man ju säkert. Men då var det väl att det ska bara kanske durability. Det ska hålla länge, vilket är en jättestor miljöaspekt, tycker jag då. Det är därför jag promotar läder väldigt mycket. Det är många som tar bort det och tar in PVC istället. Men läder håller ju mycket längre. Även om det är en större, nu går jag in på detaljer här, men LCA-påverkan. Alltså det är en högre koldioxidutsläpp från början när man mäter det. Men jämför du det att det håller 15 år istället för 5 år till exempel. Så är ju det egentligen mer hållbart. Finns det något särskilt projekt eller uppdrag eller någon händelse som du är särskilt stolt över? Ja, alltså jag kan ju tycka att bara man får igenom någonting återvunna material som alltid, skulle jag säga, alltid dyrare. Bara man får igenom det och det kämpar man ju för varje dag. Jag har haft sustainability-prestationer på Volvo inför liksom hela världens alla chefer. Det är jag rätt stolt över. Du beskriver att ditt arbete är applicerbart på alla branscher. Ett ytmaterial finns ju överallt.
Det finns ju här, det finns ju på spårvagnarna i Göteborg, Västtrafik, alltså SJ, överallt. Var du än ser så finns det ytmaterial. Och alla de behöver ju en spes. Om det är utseende, om det är teknisk spes. Finns det någon särskild bransch du skulle vilja jobba med? Ja, kollektivtrafik hade jag tyckt var toppen. För det känns som det når ut till alla. Sen köpcenter, sådana grejer. Men Västtrafik hade varit toppen. Jättekul. Kan du beskriva er nya satsning Sigma Studios? Ja, den är ju på uppstart just nu. Så vi är 4 stycken som håller på med det. Startar upp en avknoppning eller nedknoppning av Sigma Industry West. Som fokuserar på användarvänliga folk som vi vill anställa då. För att kunna jobba mot UX och mot ytmaterial, det som jag håller på med då. Så målet är ju att ha en liten avdelning, om man tänker bara på våran lilla avdelning då, på CMF-avdelningen, som tar inhouse-projekt, till exempel från Västtrafik eller Allum eller Volvo eller vad som helst, och gör en material till en stol till exempel och levererar hela paketet då. Plus att då hyra ut bra människor. Vad är det som lockar att få vara med på den och bygga upp den avdelningen, om man ska kalla det för avdelning eller underbolag? Det är att dels har jag jobbat jättelänge på Volvo och jag har lärt mig så mycket och jättekul. Det är kul att utmana sig själv och känna att jag får lära mig av fler branscher, träffa fler folk. Så tror jag att jag hade gjort det ganska bra. Jag brinner för det som vi vill göra och jag kan faktiskt det som vi vill göra. Det är inte bara sälj utan det är liksom ett kunskapscenter. Du verkar ha hittat en bra balans mellan arbete och fritid. Men var hittar du din energi i vardagen? I vardagen är livet med cykeln. Det är ju den. Den gör, alltså visst, jag tränar och har gymkort, det är inte jätteofta jag gör det. Perioder jag gör det jätteofta, perioder inte. Men det är det här, jag slipper bilkö. Jag får liksom jag får tid för att återhämta mig när jag cyklar och hämtar barnen. Tänker man mycket när man cyklar? Ja. Alltså friar det tankar eller? Ja, men man blir så lugn i kroppen liksom. Nu har jag ju fuskat sedan 2 år tillbaka och köpt en elcykel. Men det är ändå, jag får ju ändå trampa på liksom. Så brukar jag stänga av den ibland och sådär liksom. Men jag lyssnar poddar. Det är ett öra bara. Ja, okej, för trafiksäkerhet. Yep. Ja. Om du fick ge dig råd till någon som hamnar i ett sånt där ljusskåpsögonblick, vad skulle du säga då? Kör bara. Det känns som man känner, ofta kan man vara så här, jag vet inte hur jag hamnar där. Men det här är så tydligt för mig att, gud, det här kan jag, det här är liksom inget, det här är jag intresserad av. Jag tror alla får ju inte såklart. Men det är klart man ska köra. Bara kör. Tack. Tack.